tror du om det här upplägget? Jo, men jag tror att det blir bra, men vi kanske ska byta plats på den. Men hörni, om man vill följa Allsvenskan också upprätta, hur gör man då? Den tar du. Jag tar den. Alex, du går in på dplay.se, registrerar dig, välj totalpaket, skapa konto och sen är det klart, vet du. Mm. Ja, vänta lite här nu, Karin. Ta det lite långsammare, jag hänger inte med dig. Ta från början. Ja, men vi tar det en gång till då. Tre steg, okej? Okay? Gå in på dplay.se och registrera dig. Välj totalpaket, skapa konto. Sen är det klart. Enkelt. Men om jag vill se på mobilen eller tv eller? TVn, jag menar här har vi den. Och ja, det är som serier. Du tittar mycket på serier, jag vet det. Apple TV, Chromecast kan du ta via tvn. Och annars är det ju Dplay-appen på surfplattan eller mobilen. Superenkelt. Kan vi börja fokusera på fotbollen? Härligt.